Hej och välkomna till dagens initieringspresentation här på Erik Penser Bank. Jag heter Hjalmar och är aktieanalytiker här på banken. Idag så ska jag prata om Karolinska Development som är ett bolag där vi nyligen släppte en initieringsanalys. Karolinska Development är ett investmentbolag inom den nordiska life science-sektorn. Portföljen idag består av 10 bolag och 95% av värdet då utgörs av onoterade innehav. Några aspekter som vi gillar med bolaget just nu är att det erbjuder en diversifierad portfölj inom life science och en exponering mot onoterade bolag. Vi tycker att värderingsnivåerna är väldigt attraktiva just nu. Bolaget handlas till en substansrabatt, alltså en rabatt då mot substansvärdet i portföljen om ungefär 35%. Och som tredje aspekt så tycker vi att bolaget har ett väldigt bra team just nu. Victor Durbota som är vd för tillfället kom till bolaget 2016 och jag tycker att han tillsammans då med övriga team har gjort väldigt mycket rätt sedan dess och man har smalnat av portföljen, ett större kommersiellt fokus och man har förbättrat den finansiella sitsen. Vi kommer gå in på det mer i detalj, men där har vi de övergripande anledningarna till varför vi tycker att bolaget är väldigt attraktivt värderat just nu och att det är en köpad aktie. Om vi kollar lite på portföljen just nu. Som jag sa, den består av 10 bolag. Det är en blandning av direktägda bolag och bolag som man har delat ägande med. Och det finns bland annat de här innehaven i den mellersta spalten här som man äger tillsammans med KDV Investment. Och den här samägandeformen är någonting som man ofta sätter upp då tillsammans med andra specialistinvesterare som kan vara venture cap investerare eller andra aktörer som investerar inom life science då, och bolag däruti. Kommer inte gå in i detalj på alla bolagen här, men om man kollar på de största eller de som vi har lagt mest betoning på i analysen så har vi Dilafor och de utvecklar kandidaten Tafoxiparin då. Och det här är en kandidat som kommer att optimalt att användas i livmoderhalsen för förstföderskor. Och det den gör är att den utvidgar livmoderhalsen och påskyndar födseln helt enkelt. Det bolaget befinner sig i fas 2 just nu och visade positiva resultat här i juni i år då, för sin 2B-studie. Andra bolaget då är Umicrine och de utvecklar då den här kandidaten Golexanolon som kommer att användas då för sjukdomar i centrala nervsystemet. Används på patienter med det som heter leverencefalopati och det ska motverka då de här symptomen som man får av bland annat av hjärndimma. Kollar vi lite på portföljen här så ser vi också vilken fas de olika bolagen befinner sig i. Och det här illustrerar också Karolinska Developments investeringsstrategi. Man har som strategi att vara en aktiv ägare. Man har ett stort nätverk av personer som man tillsätter i ledning och styrelse för de här bolagen. En optimal holdingperiod då är mellan 3 och 4 år. Och normalt så gör man en exit genom att man hittar en köpare då, eller att man sätter bolaget på börsen. Här så ser man också vilken fas de olika bolagen befinner sig i. Kollar man på historien lite så ser vi här att bolaget grundades 2003. 2011 så kom man till börsen. Portföljen vid IPO var förhållandevis bred. Bestod av mer än 30 bolag. Och flera av projekten i de här bolagen hade stor potential. Men vår bedömning är att det kanske inte alltid fanns en kommersiell strategi för alla projekt. Samtidigt som det inte alltid gick att försörja bolag med de finansiella medel som behövdes. Det man kan se har hänt sedan 2016 och framåt är att portföljen har smalnats av och består idag av 10 bolag. Det finns en tydlig strategi för hur man ska kommersialisera projekten. Det finns en tydlig strategi för hur man tillsätter ledning och styrelse och sätter rätt person på rätt plats. Samtidigt som vi bedömer att de individuella bolagen har en väldigt bra position inom sina respektive segment. Så att det finns förutsättningar för de här preparaten eller läkemedelskandidaterna att bli
best in class så att säga. Det blir det preparat eller den kandidat som tar hela marknaden eller stora delar av den. Ska vi kolla lite mer i detalj på teamet då och de personer som ligger bakom den här investeringsverksamheten, så tycker vi att Viktor Drobota är har en väldigt relevant bakgrund. Han har 19 års erfarenhet av transaktioner inom life science. Han har varit 17 år på SEB's venture capital-avdelning och har flera andra positioner i styrelser och i ledande roller inom life science. Vi tycker att Per Anjansson också är en tillgång för bolaget. Han är CFO just nu och han har även haft andra aktiva roller i Ostdesign och SmartEye. Kollar vi lite på värderingen här, så väljer vi att värdera de här innehaven med lite olika modeller. Vi har några innehav som vi gör en traditionell investmentbolagsvärdering på, där vi helt enkelt tar bokfört värde och applicerar en premie eller då rabatt som vi tycker är skälig. För de största bolagen eller de mest tongivande då för substansvärderingen, Dilafor och Umicrine, så har vi en individuell modellvärdering. Och för Ostdesign, som Erik Penser också har täckning på, så använder vi det motiverade värdet som vi har i den analysen. Några centrala aspekter som man ska ta med sig i värderingen här är ju att det finns bolag som man äger direkt och det finns bolag som man äger indirekt, som jag tidigare nämnde. De indirekt ägda bolagen som man äger tillsammans med, eller som ligger inom KDV Investments, där kommer man behöva göra en vinstdelning med Rosetta enligt en så kallad vattenfallstruktur då. Så att alla utdelningar som sker i de här bolagen behöver man dela tillsammans med Rosetta, som är ett brittiskt bolag inom venture capital för life science-bolag då. Så att vår värderingsmetod tar ju såklart höjd för den här utdelningen, och det är den som är central då för de bolag som man äger indirekt. Ska man kolla lite vidare på hur investmentbolag generellt värderas, så har vi kollat här på de stora svenska investmentbolagen vi har, som är mer av en allmän karaktär: Kinnevik, Investor, Industrivärden, Latour och Öresund. Och det man ser här är ju att de flesta bolagen, om man kollar på ett snitt i alla fall, justerat för Karolinska, så har det på en horisont om 7, 5 och 3 år handlats till en rabatt mot det underliggande substansvärdet. Samtidigt som många av de här bolagen har de senaste 12 månaderna då rört sig till att handlas till en premie. Så att den genomsnittliga premien är 10% nu då, om man justerar för Karolinska Developments värderingsnivå just nu. Det finns också ett bolag på börsen som är ett noterat investmentbolag inom life science, och det är Link. De kom till börsen nu i somras. Ganska väsensskilt från Karolinska Development i det att Karolinska har 95%, mer än 95% som är onoterat. Och där är Link egentligen den spegelvända motsatsen med 4% onoterat då. Kollar man på värderingsnivåerna så som det ligger just nu, så vid utgången av Q2 så handlades Link till en premie om 71%. Så att man tillskriver ett väldigt stort värde till värdeskapandet framöver i kombination med värdet på det här onoterade innehaven. Och ska vi se då vad vi avslutningsvis landar i för värdering, så har vi satt en premie på 25% på de bokförda värdena av de bolag som värderar helt enkelt till den investmentbolagsmodellen. Vi har gjort en individuell bedömning av Umicrine och Dilafor, som landar i ett motiverat värde på 733 respektive 528 miljoner. Och utöver det så har vi även lagt till då vår individuella Erik Penser baserade värdering på Ostdesign. Vi justerar för utdelningen till Rosetta, vi justerar för skuldsättning och vi justerar för kostnader i moderbolaget, alltså Karolinska Development. De här kostnaderna på 100 miljoner är då årskostnader som vi har diskonterat in i framtiden. Så att det är ett antagande vi gör, och det är antagande kring kostnadsnivåerna som Karolinska behöver för att fortsätta driva investeringsresan helt enkelt.
Det här mynnar ut i är ett motiverat värde per aktie på 6,10 och vi har satt spannet 6 kronor till 6,20. Vi presenterar här lite känsliga tabeller som visar hur ett motiverat värde påverkas av vissa antaganden kring premienivåer, prissättning på läkemedelskandidaterna i Dilafor och Umicrine. Och utöver det också diskonteringsräntan som vi använder i de bolagen. Så att jag tror att vi slutar där. Tack så mycket!